mitt förra löstråg. De föräldralösa. Rid fort som vinden, Bullseye. Hoppla! Ondskefulla doktor Fläsko. Herre ondskefulla doktor Fläsko, tack. Jag har en god och solklocka med dig, så det får du. Så blev den ondskefulla doktor Fläskkotlett besegrad. Och tåget med de föräldralösa barnen kom säkert fram till sin destination. Vänta nu! Du hade ett gigantiskt grisskepp och en flotta med missiler och blev besegrad av en cowboy på häst. Min ögonlapp försämrade mitt utseende avsevärt. Ja visst, skyll på ögonlappen. Okej, tillbaka till spelplanen. Som, ifall jag får tillägga, är otroligt imponerande. Jag kan inte fatta att du har byggt det här. Jo, jag ville göra en karta som innehöll alla betydelsefulla landmärken vi stötte på under vår spännande resa här. Försiktig, Rex! Du knuffar ner allt växelsala i dammen! Ja, det är dumstrykt! Du måste återställa hela staden! Ursäkta mig, vad är det här för område? Så observant, min kottiga vän. Det är en särskild del av spelet som heter Woody's samling, där du kan springa fritt och upprätthålla lagen som är sheriff i den gamla västern. Kan vi gå dit? Nu drar vi. Bara med viss reptilhjärna lovar att inte klampa sönder allting. Det gör jag nog inte. Jag lovar! Bra, vi har mobilen. Nu ska vi bara ringa den från hemtelefonen. Rex är fortfarande försvunnen. Och har inte kommit tillbaka med den trådlösa telefonen. Vi tar reda på varför han dröjer. Kom nu! Ta telefonen till Andys rum. Vi letar upp Rex och möter dig där. Ja, sir. Ni hörde honom. Spring, spring, spring! Jag vet att du är här någonstans, Zurg! Rex, du skulle ju hämta telefonen och komma tillbaka direkt. Oj då. Buzz Lightyear-spelet! Jag har inte spelat det på åratal. Ja, jag tog mig till gamla kvadranten! Jag är nästan vid Zurgs fästning! Kom igen nu! Vi måste ta oss tillbaka! Rex, vi vet att du kan besegra honom. Gör det snabbt bara. Cowboy, jag älskar din cowboyväst. Vill du ha lite mer kaffe?
Ja, fru. Med socker, grädde och kanel, tack. Självklart. Varsågod. Se upp, det är häxan. Alla kaffelatoffi. I slutändan hjälptes vi åt att rädda oss själva och kom tryggt och säkert tillbaka hem. Sen lämnade Andy oss till Bonnie och så gick det till när vi hamnade här. Några frågor? Ja, vad hände med Bonnies berättelse om det hemsökta bageriet? Ja, du hoppade över en av de bästa delarna. Du berättade inte för oss om det hemsökta bageriet. Hemsökt. Det vill jag höra. Jag också. Berätta för dem nu hem. Okej, lugna er. Alltså, det som hände var att ett lustigt litet bageri byggdes strakt ovanpå en kyrkogård. Bakverken blev besatt av missnöjda vålare. Föreställer ett land där mat äter människor. Mat äter människor? Han berättar. Det var fullmåne och muffinsarna började bli rastlösa. De hade redan ätit upp alla stadsborna men ville äta mer. Nej, mina älskade muffins. Det här ska du få betala för. Och hon ska gifta sig med en onde doktor Kotelett. Och deras plan är att tvångsmata världen med sin förgiftade bröllopstårta och få kontroll över allas tankar. Och sen, helt plötsligt, föll en rymdkanon från himlen. Kan utbildad och förvandla tillbaka en söta Dolly. Och blommor och regnbågar kom och alla blir glada. Slut! Oj, Bonnie. Vilken fantasi du har. Fortare, Bonsai! Vi måste rädda tåget och de föräldralösa barnen! Eftersom du vann över mig sist i mötet så... Okej, sluta den! För nu smäller den! Jag kommer aldrig låta det här ska bli världen, Dr. Fleskofell! Kom igen, grabben! Uppfattat.
Jag skickade Rex till källaren för att hämta den trådlösa telefonen, så vi måste bara hitta Andys mobil. Sen, när vi ringer till den... Kommer Andy att hitta oss med telefonen och leka med oss en sista gång? Jag gillar det, cowboy! Jaha! Nu gör vi det! Woho! Jag är beredd! Vad gör du? Utmärkt! Det här är ju löjligt! Hej, hejsan, hej! Jag är Woody! Där är den trådlösa telefonen, men hur ska vi få ner den? Sir, vi kan hjälpa till! Mina mannar är stationerade runt om i rummet, men är bundna för tillfället. Om du kan befria dem, kan de i säkerhet få ner telefonen! Tack, sergeant! Men, hallå där! Mannar, var är ni? Svara!
Här, sergeant! Jag är här uppe, sir. Här, sir! Här borta! Sådär, ja. Lugn, hjälper ni här? Målet är nått! Många faror framöver.
nästan där! Vad är din status? Mitt jetpack är överhettad. Jag fortsätter till fots. Skannarna får in atmosfäriska abnormaliteter. Jag ser att asteroidskuren. Lightyears uppdragslag. Allting pekar på att Zergs fästning finns på den här planeten. Men det finns inga tecken på den igen. Vi har nått försvarets ytterområde. Uppfattat. Stoppa mig, sir. Thank you.
lugnt idag, Zurg. Lightyear anropar rymdcentralen. Jag börjar närma mig. Bra jobbat. Jag har stött på något som verkar vara någon slags utomjordisk låsmekanism. Buzz Lightyear uppdragslogg. Jag har anlänt till Zurgs fästning. Buzz Lightyear uppdragslogg. Jag är inne i Zurgs fästning. Inga tecken på problem. Kom. Tar jag. Come on.
Lightyear anropar rymdcentralen. Jag börjar närma mig. Bra jobbat. Säkerhetssystem och fortsätter mot det centrala kontrollrummet. Till solsidan. Jag heter Teddy. För att hedra er ankomst så håller vi en nya leksakernas välkomstkarneval. Mina vänner, här får ni några spel som ni kan spela. Flugan har en tävling som passar perfekt för eran häst. Robban har en miniatyrresutmaning och Stenis har grändkastet. Kom ihåg att testa alla spelen, men viktigast av allt, le och ha skoj. Oj, jag glömde nästan att jag har startat en skrotletarjakt och gömt godsaker överallt som ni får leta upp. Så se till att ni tittar överallt. Se till att ha skoj. Det är faktiskt jag som har den bästa poängen i miniatyrrace-utmaningen. Jag är som en fyrverkeripjäs bakom ratten. Bullseye, mot oändligheten. Och vidare! Nå, har du vad som krävs för att klara av Tiny Racer-utmaningen? Så här gör du. Följ Tiny Racer-banan och krossa blocken i ordningsföljd. Det är inte svårare än så. Och håll ett öga på klockan. Ah,
lek som innehåller racerbilar i nackbrytande hastigheter. Låter förrädiskt. Jag är med! Än så länge går det bra. Än så länge går det bra. Jag har lyckats klara av din racerutmaning. Kom igen, nu spelar vi. Woohoo! Det här stället. Nå, har du vad som krävs för att klara av Tiny Racer-utmaningen? Så här gör du. Följ Tiny Racer-banan och krossa blocken i ordningsföljd. Det är inte svårare än så. Och håll ett öga på klockan. Nu tar vi kör igång, va? Strålande! Ja, jag klarar det! Va? Redo när du är, partner. Men hej igen! Är du färdig med alla spelen? Stället passar oss bra. Ja, har du vad som krävs för att klara av Tiny Racer-utmaningen? Så här gör du. Följ Tiny Racer-banan och krossa blocken i ordningsföljd. Det är inte svårare än så. Och håll ett öga på klockan. Inga problem, jag har sett Andy göra det här en massa gånger. Som en plätt! Snyggt!
Ja, oh, alltså, jag skulle ha gett en medalj eller något, men de har visst tagit slut. Dra mig baklänges efter den hästen, det var inte alls för svårt. Åh oh, nej, häxan förminskar dig! Vad har hon på med? Kaffe, kaffe överallt! En kaffeinriktad fantasi. Åh, oh, där är hon igen.
deras fälla, Cowboy. Kolla, ett rymdskepp. Vi kan använda det för att ta oss härifrån. Och nej, Herr Cowboy! Fortsätt! Hoppa till andra spåret! Varning, motorrummet är ur funktion. Upprepar, motorrummet är ur funktion. Batteri! Batterifack. Men var är batterierna? Försök bara överleva den yttre rymdens virvlande virvel. Ingen match för min magi. Bruna bönor, ett till batteri. Krossa mannen med den stiliga västen. Ingestionära koordinater aktiverade. Jag kan magi, du kan aldrig besegra mig. Thank you.
Systemet för omloppsspårning redo. Thank you.
Hallå? Vem där? Jag bryr inte om vem jag är, cowboy. Lyssna bara. Teddy och hans gäng har omprogrammerat Buzz och fängslat Rex, Slinky, Ham och Jesse i celler med hög säkerhetsnivå. Om du vill befria dem, se upp för söklamporna och patrullbilarna. Och just det, om du blir upptäckt kommer en leksaksapa starta sitt larm. Lycka till! Du är fri att gå, Rex. Möt de andra i slottet. Men du måste vara tyst. Nega! Eko! Eko! Hejsan! Slinky, du kan gå nu. Vi möts i slottet, men se upp för Buzz. Uppfattat, kompis. Woody, ta oss härifrån! Försiktigt! Du får inte utlösa larmet! Mm.
hem. Jag ska befria dig. Vi möts i slottet och sen lämnar vi det här stället. Bra, Woody! Buzz, hjälp leksaken! Jag stoppar den här maskinen! Åh, oh, nej! Hjälp dem! De kan inte springa fort nog! Strimlare! Farväl, mina vänner. Snabbare! Gå snabbare! Vi kommer bli delade i många bitar. Varför rör du sig snabbare? Spring för livet! Fortsätt! Jesse, skynda dig! Håll ut, Buzz! Jag har det nästan! Rex, Han, Slinky, var är ni? Där är de! De är fast under en skräphög på transportbandet. Vi kan nå dem, men vi måste samarbeta. Woody, du stannar på luftkanalerna. Jess, du korsar rören och jag tar igång broarna. Jag måste hitta ett sätt att sänka den här bron på. Till bro. Ser du oss bak på dig?
Ner mot denna hop! Hjälp! Slinga mig loss! Detta kräver exakt timing. Jag kan inte slinga mig loss! Ser bra ut. Du sitter fast. Jag kan inte slänga mig loss. Waha! De där spöklika bakverken har inte en chans.
pass kommer du behöva rejäla eldor mot den där häxan. Som en ring. Heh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